Koka björn, denna märkliga titel, är titeln på Mikael Niemis roman som jag har med stor behållning läst. Och, eh, vi ska strax prata om vad den handlar om. Men det är, så att, det är ett sådant fantastiskt mustigt språk, så jag bad Mikael att läsa. ett stycke. Och Mikael, du får förklara vad vi kommer in i för någonting först. Ja, det är den unge ynglingen Jussi som för första gången går på dans. Mitten på 1800-talet är det här här. Alltså. Jag hade aldrig förut tagit sprit i min mun. Det kändes som att svälja eld. Men bara för ett ögonblick, sen blev där istället ett verkande ägg i magen. Det låg där och svällde till ett giftigt hjärta. Det slog och piskade. Och så sprack ägget, det svarta skalet rämnade och utträngde sig kloförsedda fötter med en fjällig hud och en käft som bet och högg vilt omkring sig. Nu var draken lös, jag blev själv en drake. Min bröstkorg växte och fick nya revben, min hals förlängdes med två kotor. Blodet blev varmare, det började brusa och skumma och rinna utanpå min kropp inte längre inuti. Det var en högst ovanlig upplevelse. Och framför allt var jag inte rädd. Mm. Och det är ju början på att han sen vågar sig påge sig in i dansen vilket var ett jättestort steg för det... Jussi. Ja. Och han är alltså en slags fosterpojke mm. hos prosten. Och förebilden är Lars Levele Stadius. Mm. Och Då hör det till att Prostens största hatobjekt var brännvinet och spriten. Och här går Jussi alltså över en, en mm. gräns. Han faktiskt tar sin första sup. De Metaforerna jag har om drakgift och drakägg är hämtade från Lars Levi predikningar. Han Men, hans, hans beskrev spriten som att det var ett, ett drake i magen som piskade med svansen. Och det är klart, I nordligaste Sverige, som i övriga Sverige så var ju det, halva befolkningen var ju alkoholiserad innan motboken kom. Det var ju ett, ett elände när folk drack för mycket. Så att det är klart att han hade på många sätt rätt, för det är ju också våld som utspelas när folk dricker. Så är det. Det var ett problem. Men det finns också en annan intressant detalj. Det var att Hans pappa drack ganska mycket och blev våldsam. Det har han själv beskrivit i en självbiografi. Och Jag kan tänka mig att han var präglad av en pappa som super och slår. Mm. Och då, därav kommer också mycket av hatet mot spriten. Att mm. säga hur förändrad ens förälder blir. Då. Det, det är en bok där det rör sig väldigt mycket kring Jussi, som vi hörde om, denna unga pojke som både beundrar, ser upp till och är en lärjunge till prosten på många sätt. Han bara lyssnar in prostens visdom också väldigt mycket. Ja. Och Prosten verkar också en väldigt klok. person. Och så är det också ett morddrama i allt det här. Ja. Varför kom du på det att du skulle lägga ett mord i den här historien? Ja, Det var det som avgjorde att jag skrev boken. Varför det blev om prosten? Det är för att jag helt enkelt växte upp bredvid det hus där han bodde. Prästgården i Pajala, mm. ja, så, så att Det var det ena. Och det andra är ju att min far var polis. Han löste kanske inte mord, men det var lokalbrottslighet. Det har naturligtvis präglat mig också. Så, och Sen också finns det en detalj, att det är mycket skrivet om prosten Lars Lever-Lestadius, både romaner och fakta. och så. så, Jag måste hitta en egen ingång. Och Då kommer jag på att det ska inte vara det teologiska utan det ska vara hans naturvetenskapliga sidor. Och Då kommer man ju in på att lösa brott. Det handlar mycket om det. Se, lyssna tänka. Mm. och tänka. Det är då han upptäcker det som polisen helt går förbi. Ja, just det, vi har en korrupt polis, ja, det lokal man poliskår. Man ja, han gör alla fel, om man ska lyssna på Leif ja, så, så fel Han skriker just. till dem man ska förhöra, han blir otålig direkt. <laughs> ja, nej ja. men... Ja. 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 Det är mycket psykologi i detta. Och just Lars Levi han var ju en gigant på många sätt, men han var ingen lätt person. Han var bångstyrig och tjurig och fick många ovänner under sin levnad. och sådana personer är ju ganska spännande att skildra och ha som huvudpersoner. Ja, han är ju... och Jag lärde mig mycket mer. Jag var tvungen, jag blev så nyfiken så jag gick in och läste på ännu mer om Lars Level i Stadius. För att för mig är det sådär mer lite vagt att det är ganska strängt och de är hårt och det här med dans och fest och så. Då, nej, nej. Men han hade så många andra sidor också, som du har använt dig av i romanen. Ja, och mycket av det du beskriver det var ju efterföljarna som eh, sen delades upp i olika grenar, väst och, öst, och och Väst blev då väldigt sträng, till exempel, men alla är inte såna. Men han, han var en mycket fascinerande personlighet. Han var intresserad av botanik. Han var en av våra Sveriges främsta botaniker på 1800-talet speciellt när det gäller nordlig faun, flora. Eh, och, eh, han eh, var intresserad av psykologi. Och det här var innan Freud, så det hade varit väldigt intressant att se vad han hade tänkt. om Freud. Och det låter som det är väldigt likt var dina intressen. Absolut. Ja. Jag är själv väldigt intresserad av flora. Och det finns en bok som heter Norrbottens flora, ett praktverk som har kommit ut om bara blommor i Norrbotten, Och den är tillägnad Lars Levle Stadius. Det är mm. fantastiskt. Så jag är lite blomsternörd. Jag vet när jag går på myrarna i Pajala att här har förmodligen han gått med sina näbbskor. Och Sen 150 är din år. mamma var... Nu finns inte din mamma längre. Nej. men Hon var också någon som framförallt läste väldigt mycket om honom. Var det inte så? Ja, av hon... honom. Och hon guidade till och med om honom och hans liv. Så Han har funnits hela mitt liv på olika sätt, eh, denne gubbe, ja. <laughs> Lars Levi. Sen ska vi tänka också på att alltså jag är 58 år nu, och han dog när han var 61. Mm. Så han, han ju ofantligt mycket mer än jag har hunnit på min livstid. Han var, var också omstridd och ifrågasatt. Mycket. mycket, mycket. Ja. Jo, han, han, alltså det har återigen att göra tror jag, med hans svåra förhållande till sin far. Mm. Så att Det gjorde att han hade svårt för män hela livet. Alltså han, blev, han blev lätt ovän och skällde ut män. Men omvänt så dyrkade han kvinnor. och Hans mamma var ju en väldigt blid och varm människa som höll ihop hemmet. Mm. Och det mönstret ser man även i hans liv, ända in i slutet. Mm. Han satte nog kvinnan till och med högre än mannen. faktiskt. Mm. Du, det är ju ändå en berättelse om två män väldigt mycket- och deras förhållande nämligen Jussi och prosten. Eh, Var har du hämtat den här... För Det är en väldigt varm och ömsint relation. också. Ja. Respektfull, kan man säga. Ja. I bokens inledning så är prosten ute och letar växter. Och så plötsligt så hittar han då denna lilla samerpojken- i tioårsåldern bredvid stigen. Hungrig, eh, svulten, har helt klart rymt. Alltså. Och Prosten tar till honom och tar hem honom till prästgården och försöker hitta honom i kyrkböckerna. Och Han finns inte, och han vägrar säga vem hans föräldrar är. och så. Och då skriver prosten ner hans namn i kyrkboken och så säger han Nu finns du, Jussi. Nu finns finns du, du till mm. Och Det där magiska med att skriva ner någonting, det gör ju vi författare också. egentligen. Våra karaktärer som vi hittar på. När man har skrivit dem så finns de plötsligt på ett märkligt sätt. Och Det visar sig sen att Jose har också haft en jättetuff uppväxt ja. som ju har präglat honom, Precis. när det gäller tillit till andra människor. Och... Ja, så att Det är ju egentligen han som är huvudpersonen och mm. berättaren i boken. Eh, prosten finns där, men jag har gjort prosten betydligt mer mänsklig. Till exempel I början av boken så, så kallar Jussi honom för Mästaren, mm. alltså nästan dyrka honom. Jag tänkte nästan på Dalai lama. Där Just, ett tag. Det är ju ingen ja. dum liknelse. Och så går de i skogen och så säger han, ja, tilltalar honom han Mästaren. och så, så säger prosten då, säg inte Mästaren när vi är i skogen. Och Det är på något markerar att nu är vi jämlikar. Mm. Här i skogen, inför naturen, så, så hör vi ihop. Va? Det tycker jag är fint. Jag tror att han tänkte så. också. Mm. Att han, var den typ. han var en folketsman. Är du själv troende? Nej, det kan jag inte påstå. Jag sjunger i Pärla kyrkokör. Ja. <laughs> Bas, Basstämma, som du kanske ja. hör. Och, och, och så. Men jag är väl en, en, en sån här vanlig svensk agnostiker, kan man väl säga. För Det är nästan en förutsättning för att du ska kunna kliva tillbaka och se på den här historien utan den teologiska bilden eller religiösa, tänker jag? För Du ser så mycket mer i det. här. Alltså, Jag har släktingar som är listadianer och jag har stor respekt för listadianismen förutom två punkter. De, de gillar inte kvinnliga präster och de gillar inte hbtq. I övrigt så har de mycket vettigt att säga, men, mm. men de, har, de är ganska konservativa. Koka björn pratar vi om utan Mikael Niemi och vi har till och med lånat in här för din skull. den här fantastiska... vi får säga att Det är Dramatens kostymförråd som har hjälpt oss med denna björn. som ligger här. Varför koka björn? Ja. Nej, I bokens början så försvinner en vallpiga. Och prosten kallas dit för att, som överhetsperson och att försöka ta reda på vad som har hänt henne. Och byborna där tror då omedelbart att det är björnen som har tagit henne. Mm björnen. Men han är direkt misstänksam och börjar just observera spår och titta och bara se vad som har hänt och börjar tro på att det är något helt annat som har tagit henne. Mm. Björnen var också en mytisk vad ska vi kalla, karaktär i Laestadius liv. Jag tror att det är för många av oss, men speciellt för honom. Han berättar till exempel att han hade en mardröm. Och den har jag tagit med i boken. Det var att Han låg i sin säng, och plötsligt så började hela sängen hoppa och studsa. Och under sängen låg alltså en björn och mm. försökte slå sig fri. Det var någon slags mardrömssyn. Det, det, det känner man är en metafor, och det är så han började fundera ja. själv. Ja, man kan tänka så här, är det en psykos som är på väg att bryta ut? eller är, det, är det djävulen? Mm. Och det Sen så berättas det då att han dog på en björnfäll inte helt stadius. belagt, ja, Lars Levli, stadius, mm. att han dog på, liggade på en björnskinn enligt traditionen. Det är inte helt belagt, men det är en fin berättelse. Vad du... har du för förhållande till björn? Då? Du ja. är ju från Pai, bor i Pai, ja, ja, eller... Men, men du ser, Om du ser en, mm. en björn, den är ju som lika människa och Det är ju det som är så fascinerande. Det är vårt största däggdjur. Tillsammans med... Får jag fråga dig, då? hur tycker du <laughs> att den är lika människa? <laughs> ja, men Den kan stå på två ben, ja, ja, och, och menar... blicken. Ja. Och den äter ungefär samma som vi, den är och, så... ätare. Mm. och Den har en, en, en intelligens Gäns och Den kan spöa skiten ur oss. Om ja, den vill. och det kommer jag ihåg, att den är otroligt snabb. Ja, visst. Vilket jag inte visste för jag började läsa om björn. Lä, ja, som jägare vet jag ju om. hela tiden möter jag en björn som anfaller mig. Jag ska inte vända ryggen till att springa, Nej. utan jag ska lägga bössan i mossan och lägga mig ner och ligga alldeles still och låta den tugga en stund. Och så. Då överlever jag jag har du varit med om det och gjort så? Nej, men, vi, nej jag har, men jag har sett Björn. Men det var faktiskt från bilen. Och jag har en gång tältat i Muddus Nationalpark. Och då på morgonen i så såg jag en stor Björn fot bara 100 meter ifrån tältet. Så den hade varit att titta på oss. Mm. Och sen är det en annan liten anekdot som min mormors farfar var sa i Tarnaby. Och han under sin livstid, han jagade och dräpte 35 björnar, oj, berättas oj, oj. det. Abbe Tellström. Mm. Så han, han har till och med gjort björnjojkar alltså, för att hedra björnen. Mm. Så att den här närheten den är, den är ett ikoniskt djur, mm. även för mig. Alltså. Mm. Men Goka björn är ett villospår, eller vad ska man säga? <laughs> ja. Så mycket kan man säga. Ja, och man kan ju säga också, det är ingen kokbok. Det är inga bra recept på björn. Har du ätit björnkött? Någon Nej. Gång? jag tror jag inte. Nej, Det är inte många som har gjort Nej. det. Och de som har gjort det har ofta bara gjort det en gång. Jag ja. dem. Alltså det, det är inte så speciellt gott och det blir lite för nära. Alltså det, det är nästan som att äta människor Mm. Jag fick just höra att, att, att det kan min redaktör ta intyg om Tarja tydligen. Men du, eh, jag tänker också på det här speciella psykologiska ögat eller tankesättet som, som han har, som jag pratade med Leif Gevi om. Att han ser spår som ingen annan ser och han går tillbaka till platser som ingen annan gör. Ja. Är det någonting som du har hittat på eller var han sån? Tror du. Han, han var sån, definitivt, men han var i första hand präst. Mm. Men den här skarpa blicken... Mm. Alltså du ska tänka på när han var ute och letade växter. Det var framförallt allt karexarterna han var intresserad av. Alltså starr, eller vi, vi kan säga på svenska gräs, ja. kan man nästan säga. Som... Små grästrån som han med sin skarpa blick kunde skilja från varann. Och, och upptäckte då olika nya växter. Mycket, mycket skarpa blick. Lite bisarrt eh, sidointresse, men ja, viktigt i och för sig. Man kan ju spekulera i, i hur mycket Aspergers fanns det där. Då. Ja. <laughs> alltså En inåtvänd sida som var väldigt stark. Men så kombinerat med den här utåtvända energin, men just att han blickade i spår och han var intresserad av ny teknik, nya läror. Han började till exempel motionera efter att ha läst en bok av en stockholmare, en Sundhetsbok för menige man heter den, och så började han motionera. Och folk där uppe som har kroppsarbetade 10 timmar om dagen, de fattar inte vad han håller prosten på med. Går och raska promenader då, mitten på 1800-talet, så de börjar kalla han för vandrarlasse. Han var en av de första motionärerna. Men du, en, en stor del av hans gärning var ju också att propagera för att man skulle läsa och ja. lära sig läsa och skriva, för det var inte någon självklarhet. Nej, och Han utvecklade missionsskolorna. Mm. Och Han var en av dem som införde bildning för fattigt, folk, mm. fattigt obildat folk. Helt enkelt. Det var läsning och det var kristendomskunskap man tryckte på. Och Det var ju för att kunna läsa Bibeln. Det var ju mm. religiös orsak. Men Det, alltså det var första gången egentligen i historien som vanliga fattiga bondungar och, och torparungar mm. kunde lära sig läsa. Och det är också vad det öppnar en helt ny värld ja. för honom naturligtvis. Och nu sitter du och jag och kan läsa. och, och Ibland försöker jag tänka att... Ja, men tänk om vi inte kunde det? Hur Skulle, mm. skulle vi, vår hjärna vara annorlunda? Mm. Vi är så vana vid läsning, vår kultur. Men, Före det kanske minnet var mycket starkare eller såg ut på ett annat sätt. Man kanske tänkte i bilder mer. Det är intressant. En del kanske tror, som har läst populärmusik från Vittula att Åh, nu blir den skojig med mycket skratt, och så. men det är mycket allvarligare ja, ja. ton. I den här, av vemod, och så finns det ett allvar. Ja, jo. Det har väl kanske också att göra med att under skrivtiden här så gick båda mina föräldrar bort. Mm. Och, och det är en stor upplevelse. Båda var gamla och det var inte oväntat men nu är det jag som är ytterst på grenen. Mm. Och, och, min mor var väldigt intresserad av Lars Levi brukar. Hylla henne. Jag har faktiskt tagit med mig hennes smycke, här som ett, mm -hmm. ett, ett litet, en, en liten silverlax. som En lax, bar. Ja. Det. Mm. och det. Är lite grann och, hon får vara med mig här nu i mm. studion. Och din pappa och på, fick vara det också, genom att du pratade om ja, jakt. jakten och ögonblicken i skogen. Precis. Ja. Jo. Nej, det, så hon, mm. Vi delar mycket, men alltså, han startade den här intellektuella utvecklingen mm. i eh, Tornedalen och Sameland. Och Det blev då en väckelse som sen spred sig. Ända bort till Amerika finns det Lestadianer idag. Ja, Det finns mycket att säga om Lars Levi Och Du har valt din bit att berätta om genom den här boken. Ja. väldigt mycket, eller Du är inspirerad. Koka björn, som ju är en tycker jag, väldigt fin roman du har skrivit. Tack för det. Tack för att du kom hit.